Att fånga en fisk på torrfluga kan vara det roligaste man kan göra. Problemet är bara att man måste få allt att stämma. En gång om året kläcks väl gatan. När den kläcks kan till och med de allra största fiskarna åka upp till ytan och slurpa i sig några sländor. Perfekt om man vill få en bamse på kroken. Kläckningen sker dock inte hela sommaren utan förekommer under ett par dagar, bäst runt midsommar. Här gäller det att prioritera vardagen och tajma in rätt tid för att vara ute under de få timmarna som kläckningen sker. Om du lyckas pricka in rätt klockslag kommer du att ha en rolig kväll på sjön. För då kommer fiskarna att proppa i sig sländorna som ligger på ytan. Och då gäller det att hålla i spöet. Idag ska jag försöka uppleva det här fisket.